Hallå, jobbar! Vill bara kolla ifall det är någon utav er som är här. Jag tror att det ska vara live nu. Jag skriver live här för säkerhets skull på Facebook också. Så att vi... Så. Där du. Tjo. Ja, just det. Sabres-kungen. Ni som slirar med betalningar och alltihop, det är skitsamma. Jag kommer inte pynta det här förrän imorgon ändå, så att vi kollar på det. Vi kollar på det imorgon. Det är cool. Jag misstror det inte. Det är bara 10 man jag behöver åka runt hela Sverige och leta efter, så att det är gött. Ja, du ska få din Icle. Vi börjar med namnen. Eftersom det är 3 lag per gubbe så kör vi alla namnen 3 gånger på random. Och så kör vi 3 gånger random. Klistrar in det i Excel-ark, kör samma sak med lagen. Det är inga konstigheter, det här har vi gjort förut. Det är första gången, det var Stefan överst. Är det nummer två? Är det Christer över? Och nummer tre? Nu vet jag inte vad han gjorde. Så. Tre där. Har vi Jimmy överst? Så tar vi och klistrar in det här i ett Excel-ark som ser ut så där. Tjoflöjt. Och så tar vi lagen. Ursäkta om jag låter lite stressad, men jag har inte all tid i världen heller kommer jag på för att jag ska bort på en grej. Här har vi lagen. Hej på er gubbar! Randomize 3 gånger på lagen. Och nummer 3. Flames överst. Och Devils underst. 3 gånger har vi randomizat den listan. Klistrar in den där. Här har vi lagen. Vi gör så där. Och där har vi dem. Ska vi se så det syns ända upp. Där. Jimmy har Calgary Flames, Eskil har Rangers. Sogi har Boston. Stefan har Tampa. Tobias har Kings. Ola har Capitals. Christer har Winnipeg. Tobias har Montreal, Christer har Nashville, Sogge har Blue Jackets. Ebbe har Hurricanes, Jimmy har Arizona, Ola har Dallas Stars, Sogge har Vancouver. Stefan har Philly, Ola har San Jose Sharks, Jimmy har Sabres. Stefan Henriksson har Florida. Ulf har Islanders. Tobias har Blackhawks. Ulf har Pittsburgh. Stefan har St. Louis. Alexander har Colorado. Stefan Henriksson har Anaheim. Eskil har Ottawa. Alexander har Minnesota. Stefan har Toronto. Alexander har Detroit. Eskil har Edmonton och Christer har Devils. Hörs jag dåligt eller är jag bara geggig?
Det kanske laggar någonting. Jag klistrar in det här i alla fall så ni ser det. Ja, nu är det diskussioner om att det är för tidigt här också. Nej. Det är inte för tidigt. It's time for beer. Där har vi alltihop i tråden. Då ska vi göra så här. Ska vi fälla kameran lite. Ska vi gå över till lilla breakstationen. Ja, men svälja, svälja. Vem har spottat ut någon? Det är någonstans tror jag vi blir. Som sagt var, jag lägger upp videon sen på YouTube så att den kommer ju finnas där om det är någon som inte vill vara med och se just nu. Tre boxar. Vi har alla sett produkten, så att det är inga konstigheter. En Panarin Portrait. Den går till Blackhawks. Vad trodde du, stenen? Weidemann. Jädra vad fula de här tröjorna är. Fitt i berget. Skål själv. De är så ruggigt fula de här tröjorna. En rookie på McGinn. Hurricanes. UD Portraits. En Ryan O'Reilly update på Opichin för Sabres. Det är nästan så jag måste ta med en på söndag också, bara för att, liksom. Jag tror inte de uppskattar det. Teddy Purcell, Edmonton, UD Canvas. Det här var ett konstigt paket. Och lite vikt. Undrar om det gör det bättre. Tyler Reddell. Randall heter han ju. Boston. Daniel Sprong. Retro-rookien. En vanlig, inte en blackback. Rookie på Sprong från OPG. Rookie på Shane Prince. Är ni med fortfarande, gubbar? Stevenson. Capitals. IG.
en canvas på Roman Yoshi. Sabres. Nej, Nashville. Förlåt. Ja, vad ska jag göra då? Bara det att jag har fått för mig att jag ska jobba så in i bänken mycket hela tiden. Rookie på Hennefin. En vanlig OPC-rookie. För Carolina Hurricanes. Och ett basepack. Det är faktiskt första basepacket. Nu är det här bara tredje boxen jag öppnar. Men det är faktiskt första basepacket jag har sett. Det är så pass mycket insert så det här så det borde inte. Faxa. Dallas Stars rookie. Vi har inte alla YGs än i den här boxen och vi har inte fått någon värre träff så vi borde kunna ha någonting kvar. Ryan O'Reilly. Sabres. Canvas. Jag har inte heller sett något exclusive eller HG i dem än. Ranford för Dallas YG. Ranford. Skulle kunna ha. Åh, min favorit rookie. Tampa Bay Lightning. Kök. Sabull. Ryan O'Reilly. Retron. Rookie på Hennefin. Hurricanes. Young Gun på Hartman. Åh, det där är gott. Det där är gott på riktigt. En canvas Young Gun. Condon. För Montreal Canadiens. En canvas. Nej, jag vill inte gärna förstöra min fina... Hinn och Strass. Vincent någonting. Vad är han för fans? Ah, amerikan. Ja, okej. En amerikan som låter som en italienare. Eller något. Nu då. Sista i boxen här. Tar vi något kul. Där har vi en rainbow på Fabri. Det är en sån shiny från OPC. Och sista packet i den här boxen är en YG på Anthony Stolars Philly. Så. Snabbt över till box 2.
som är box nummer 4 utav dem som jag har knäckt här. Så hyra in en städerska här sen. Det är alltid så mycket drabbel på golvet när jag knäcker. Tom box. Är det så? Farbror. Ja. Ben Hutton. En vanlig Hopi Hiropi. Nej. Eller så är det jag som inte sköter mig. Här kommer det en John Carlson. En UD Game Jersey. Jag gillar designen på årets vanliga jerseys. En Jonas Donski. Donskoj. Sharks. Rookie. Retro. Jag dricker upp deras löner istället. Det är det det handlar om. Berub. Rookie. Portraits. Vermin, Tampa Bay, Joel Vermin, börjar min telefon. Två sekunder, gubbar. Åh, hej. Kyss mig. Så. Behöver ladda den också. Åh! Oh. Bobby Clark. En canvas på en gammal lirare. De där har för mig lite svåra. Det är ett riktigt snyggt kort. En canvas. Det är ju de retrohistorierna där är svårare. Brook McKinn, Rookie, Hurricanes. En Lucic, Rainbow, Shiny Shiny. Ja, nej, det är okej. Okay. En på 192. Det ska ju inte döda boxen för det. Kondon. Ja, vi drog en YG. Canvas på. Hannikainen. Man har för mig gick i de förra. Jag har uppnått också. Seabrook. Canvas. En på 48 är ju ändå varannan box. Hellebjörk. Winnipeg Jets. Rooken från OPC. Den vet jag ju att Jimmy vill ha, om det är så att någon har den. Där satt han, gubbar. Första draget. Underbart.
Vem var det som fick den? Var det Eskil där som hade det? Du får trada den istället då, Alexander. Jag ska se om jag kan hitta någon åt dig. Winnipeg Jets, Rookie, Petan. Var det Jimmy? Ja, jag kan få det. Ja, Jimmy var det. Ja, han samlade ju bara en massa konstiga målvakter och grejer. Och Chicago. Matt O'Connor. Men han är absolut inte omöjlig att trada med. Han är ju så skön med den killen. Så dra ett ordentligt. Ta ett skamgrepp bara. Här, första exclusive. Hutchinson. Nummer 100. Utav 100 så är det här nummer 28. Det är första exclusive. På de här boxarna. Det är gott att veta att de är guldfärgade i alla fall. Fortfarande. Som man ser då. Hinostrosa. Vincent, Chicago. Rookie på Victor Arvidsson. Nashville. UD Portraits. Winnipeg på... Winnipeg på exclusiven, ja. Hutchinson. Brian Elliott. St. Louis Blues. Canvas. Oj då. Rabarenka. Raman. Det var något att snubbla på. Från Vitryssland. Spelar nu för Devils. Ja. Det kräver det nog både en och annan öl, tror jag. Patrick Sharp. En vanlig update. Jag har fått höra någon gång att jag pratar serbokratiska när jag blir riktigt dyngig, så att det kan ju vara så. André Burakovsky. Canvas. Och det är ju inte bara för att käften går hela tiden, utan för att ingen hör vad jag säger kanske. Det är du. Den är inte dum den heller. Virtanen. YG. Det är ingen dålig box det här. Både Eichel och Virtanen. Då är det bara en McEason här då som saknas för att det ska poppa av som den bästa boxen än så länge. Ja, Mike Green. Retro-parallellen. Det var ingen McEason. En box kvar, gubbar. Sista 24 packen. Så, tjofs, det är. En liten vätskekontroll i mellan. Donskoj. UD Portraits Rookie.
Faxa. Radek. YG för Dallas. Två YG direkt i boxen där. Nej, en YG. Nu då. Var det en lång dag det här? Sajak. Devils, Kamas. Det går självklart på hela tiden på den här gamla burken. Wideman, Rookie, Sedentors. Martin Jones. OPC, vanlig update. Det här paketet kändes lite tjockare. Det var en konstig feeling på det. Det ser ingen tjockare ut. Phil Kessel Canvas. Ja, det är ju inte ett pack tjockare. Devin Shore. YG. Ja, men han är rätt tjock. Kändes som det var patchvarning bland. Släpp ju sig. Ja, det kan man göra. Bra. Rookie för Oilers. Den enda Oilers-rookien som kanske ingen vill ha. Nikolaj Ehlers för Winnipeg. Rookien från OPC. Fått ett rätt bra tempo ändå nu. Nästan lite imponerad. Det här är bra. En UD-exclusive på Brandon Ranford. På en Young Gun nummer 6 utav 100. Ett litet missprint på foilen här nere på YG:et. Men fortfarande. Det hade varit fetare med en Eichel på den, men det är inte så dumt det heller. Det lär ju sitta någon och sukta efter dem där. För de där är inte lätta. Brett Pesch. Hurricanes. YG. Mikael Keranen. Svensk. Minnesota. Vet inte vart han har spelat innan. Iowa State. Han är född i Stockholm men har spelat i Finland. Jag har inte förklarat ju efternamnet. Bibbö. Toronto. Rookie. Portraits. Nu är vi inne på homestretchen. Vi ser. Är det en rookie materials på Emil Poirier. Flames. Ja, nu vill jag avsluta med några stålbra här då. Ja, just det. Han, Andreas. Att, ja, nu. För Detroit.
Attjo. Boston Bruins rookie på Randall i Rainbow. Resten gubbar, jag ska försöka göra allt vad jag kan för att få ut det här imorgon. Mike McCarron. Just det. Kul med den Dallas-loggan där. Som är tydligare än själva Montreal-loggan. Vänta, vätskepaus. Ja, men det blir lite så. Det är mycket lättare. Plotnikov för Pittsburgh Portraits. Skriva in den någonstans i mitt avtal med Coolcard. Att jag är tvungen att ha ett par öl för att klara av det. Rantanen. En vanlig rookie. Det finns ju blankbacks på de där rackarna och de är ju svåra så in i bänken. Därför jag vände på dem. Den är inte dum. Den gillar jag. Tarasenkos canvas. Det har äntligen börjat dykt upp lite grejer från hans rookieår. Som är signerade. Och sen stöntrick som inte har velat signera någonting. Andrew Kopp. Winnipeg Jets. Rookie. UD Portraits. Bara tre pack kvar nu. Håller vi i. Vi avslutar med något storartat. Logan Shaw. Förr idag. IG. Ja, det där är dumt. Det där är riktigt bra. Det är kul. Slavin. Jakob Slavin. Slavin. En IG-canvas till. Till Hurricanes. De är snygga som tusan nu. Som sagt var inte jättelätta. Sista packet och det var. En Jordan Wheel rookie. Jag hade kunnat avsluta troligare än så. Ja, så är det. Så blir det. Först i början klir det, sen svir det. Det var kul. I alla fall. Jag tror det var ingen som gick lottlös ur detta i alla fall. Med tanke på att vi hade så pass mycket spridning på lagen. Det blir en bra bunt med inserts alltså. Och så toppar vi av hela kalaset med en härlig liten arkel. Jag vet Alexander att vi sa att det här var din, men gör upp det med Jimmy så lovar jag att jag skickar den i rätt riktning. Och som sagt var Jimmy absolut inte omöjlig på något sätt. Sitter han där och myser i en helt sprekans ny toploader. Så! Men ha det gott då, så hörs vi. Lägger upp det på YouTube alldeles strax. Ni som vill
ser mig i Stockholm på söndag. Jag kommer vara där och hänga lite. Jag och Stenen, i alla fall. Gott! Ha det fint, så hörs vi. Hej med er!